Det är snart jul och många ska ge sig iväg på julsemester. Den senaste tiden så har vi på UD fått ta emot många frågor. Inte minst med tanke på de oroligheter som har varit och attackerna i Paris. Därför tänkte jag passa på att ge några råd. Har du kontrollerat vad din försäkring täcker om det skulle hända någonting? Tänk också på att du kan behöva visa vem du är, så ta gärna med dig passet. Även om du reser i Europa just nu. Sen är det så att är det oroligt i världen så blir många gånger anhöriga i Sverige oroliga. Så hör gärna av dig hem regelbundet. Läs på om det landet som du ska resa till. Vad är det som gäller i just det landet? Det kan du göra antingen genom att ladda ner vår app UD Resklar eller läsa på swedenabroad.com. Men framförallt, ha en riktigt trevlig resa och en skön och vilsam jul.